varken. Hur mår du? Jag minns inget. Vill du att jag satt? Ja. Hej, har jag kommit till Smea, Blåbärsvägen 139? Ja, det är min adress. Vi har en ung man här på lasarettet som inte minns någonting. Men han har precis vaknat upp efter en olycka och vi hittade en lapp i hans väska med ditt nummer och din adress. Vi skulle uppskatta om du kommer till lasarettet och se om du känner igen honom och om du känner honom. Ja, jag kommer direkt. Bra. Hej då. Hej då. Jag ska till Spanien en vecka och sen så ska jag åka till Granger och hitta min kompis. Men här är två böcker. Det kan vara bra att lära sig geografi nu om ni vill se. Tack så jättemycket. Förresten, om du inte har någonstans att bo så kan du alltid sova på min soffa. Tack så jättemycket. Tack för att ni hittade, hoppas ni gillar det. 5 likes så gör vi en del 2. Hej då! Hej då!